Tjenare, tjenare! Unboxing, unboxing! Eller vi kanske skulle säga... Smakprovning, smakprovning. Ja. Så, ja. Isbjörn Light Mango. Ja, från en öl från Norge. Från bryggeriet Mack. Och jag har köpt den här på Kiwi, en lågpriskedja i Norge. Som, ja, de har ganska bra priser, men ändå så kostar ju den här nästan 30 kronor. Sen om den är värd 30 kronor, det är, ja. Men, man ska ju ha lite varierande ölutbud i ölunboxingarna, så då får man väl köpa någon lite dyrare öl, helt enkelt. Den har en alkoholhalt på 4,5% och innehåller vatten, mältat korn, humle och arom. Passar bra till tacos, kryddig mat, indisk mat. Uppfriskande smak av mango, en av världens mest populära frukter, kommer från Indien. Isbjörn Light Mango bryggs enligt ett recept med mindre malt än isbjörn och därför har ölet ett lägre kaloriinnehåll. Isbjörn Light Mango har 70% färre kalorier än isbjörn och är dessutom glutenfri med en ppm under 20. Ja. Ja, vad är ppm då? Ja, det var en bra fråga, hör du. Ja, jag tyckte att det jag var jag läste fråga. Bara om informationen vad jag fick fram om det, men ja, det är kanske någon tittare som vet vad ppm är. Ja, så om ni vet det så kan ni skriva det i kommentarsfältet innanför. Ja, det hade varit spännande att veta. Ja. Ja, smak av mango. Vad tror du om den här? Ja, jag tror väl att den kommer vara god. För att det finns ju väldigt mycket drycker med mango som är goda. Men i en öl, det har jag nog aldrig varit med om. Nej, jag tror inte jag har smakat någon öl heller med mango i. Alltså det... Nej, det lät lite udda, men ja. Kanske en hit. Ja, ja, ja. Det gör väl som så att vi säger att... Så får vi be om största möjliga tystnad. Så där fick lite musik också. Lite fin musik för mig. Ja, men du kan väl börja hälla upp. Ja. Det blir spännande att se vad det är för färg på den här då. Jag tror att den är väldigt, väldigt ljus. Tror jag. Ja, den var väldigt ljus. Ja. Men ändå inte på samma gång. Ja. Wow. Det luktar inte öl, det luktar mango. Ja, det luktar verkligen mango den här. Ja, så här ser den alltså ut. Ja. Och den luktar verkligen mango. Så att, eller gott. Ja, det luktar ju inte öl, det luktar ju bara mango. Ja, det här blir spännande alltså. Det blir det, men vi säger väl skål då. Ja, skål! Ja. Ja. Jag vet inte, jag var... Ja. Alltså det är... En väldigt speciell smak. Det smakar ju som en blandning av typ cider och öl. Nästintill, ja. Ja. Så den luktar godare än vad den smakar. Ja, den luktar ju riktigt gott. Men väldigt konstig kombo det här alltså. Ja, det var ingen hit för mig i alla fall. Nej, jag vet inte. Kryddig mat, ja. Ja, kanske. Det är någon köttbit eller typ thai-mat. Kanske, funkar. Typ friterad kyckling, kanske. Ja, det var en skum smak alltså. Det... Ja, men den är ju väldigt ovanlig. Mm. Jag har aldrig sett någon liknande någon gång förut. Ja, nej, inte jag heller. Det är första gången jag ser en sån här, faktiskt. Det
kanske skulle vara ganska läskande om det var typ en riktigt varm sommardag. Ja, men jag upptäckte någonting nu när jag tog mycket mer än innan. Jaha. Att du får mer mangosmak än om du tar vita. Alltså när du tar större klump? Ja, precis. Då fick man då fick man en större mangosmak i munnen. Tycker jag i alla fall, men... Ja. Jo, det har du rätt i. Men den stannar ju inte kvar, utan den försvinner ju direkt. Ja. Ja, ja. Ja. Det var ju kul att pröva något nytt i alla fall. Ja, det tycker jag. Ja. Faktiskt. Men det var väl allt för den här gången, så vi säger väl... Skål! Skål! Och varmt välkomna tillbaka! Och ha en riktigt bra dag! Eller en riktigt bra kväll! Hej då! Tjena!